olika dagar. Ja, men du... Nu åker jag från Alvik. Och sätt på ungarna nu. Så kom. Puss och ses vi om en kvart ungefär. Puss, Miriam. Det är bara att blanda efter.
det är lite viktigt som kök. Bara det finns två lådor. Till Nockeby. Och så fick jag egentligen min princip här också. Så det är lite viktigt på din princip. Sök på Trafikverket på Google så kommer det till ett sida. Sök på Trafikverket. Ja, det kommer nog på bilen. Jag vill ha det. Sen kommer det till ett sida. Och kan välja vilken trafik du vill kolla. Alltså biltrafik eller båttrafik. Ja, det kommer inte på bilen. Då väljer du biltrafik. Eller så blir det vägtrafik. Och så väljer du. Då kommer du till en karta. Och då kan du zooma in liksom. Då ser du. Så är det så att du kluppar. Vad sa du? Jätte. Trafikverket. Thank you.
fortfarande att det finns inget byte där nere för BKU-bönen. Man får gå till BKU-bönen. Till Altough I.
Gotlandstorget.
Klövervägen. Till Altough I.